Ekvationen x upphöjt till 2 plus bx plus c har lösningarna x sub 1 är lika med 1 och x sub 2 är lika med 2. Bestäm värdet på b och c. Och som ni ser här nu är det 22.10 för matte 2b och matte 2b c vux. Och sen det matte 2 och 23.10. Ska vi titta? Så sätter vi in först denna. Först denna då så har vi 1 upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 1 plus c är lika med 0. Den här blir 1 så vi har minus 1 där också. Så har vi b plus c är lika med negativ 1. Det här är första ekvationen. Kan jag skriva så här. Så, den nästa ekvation. Där är en annan penna så att ni skiljer. 2 upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 2 plus c är lika med 0. Och tar jag negativ 4 där. Negativ 4 där. Därför 2 upphöjt till 2. Jag vill inte ha den. Det blir 0. Samma sak där. Så har vi 2b är lika med plus c är lika med negativ 4. Så har vi vår 2 andra ekvation. Så om ni skriver den i en ekvationssystem så har vi b plus c är lika med minus 1 och den andra 2b plus c är lika med negativ 4. Så om jag multiplicerar den här första med 1 eller negativ 1. Så får jag negativ c där. Så använder jag multiplikationsmetoden. Kanske jag kan använda en annan penna. Ser ni kanske om jag skriver negativ 1? Nej, ni ser inte det. Så tar jag grön istället igen. Negativ 1. Så. Ska använda den. Använder jag rött den här gången. Så ni ser. Så att negativ 1 gånger b. Så har vi negativ b. Och negativ c. Är lika med 1. Sen har vi 2b. Vi skriver av bara den. Plus c. Är lika med negativ 4. Nu är vi redo. Den här är 0. Så har vi b är lika med negativ 3. Då är vi klara med den. Kan vi använda den här nu? Ettan. Ettan säger så här. B plus c är lika med negativ 1. Men b är negativ 3. Plus c är lika med negativ 1. Så har vi plus 3. Plus 3. Det här är 0. Så har vi c är lika med. Är det den som vi ska? C är lika med 2. Positiv 2. Så b är negativ 3. C är negativ. Är positiv 2.